Der er en ting, som jeg føler, jeg simpelthen skylder dem at få sagt. Men at få sagt det til dem er både et spørgsmål om mod og om takt. Ni mener vel bare, jeg sakner talen. Det angår slet ikke deres sang, men nej, nu går jeg i stå. Er det så svårt? Nå ja, hur ska jag veta då vad ni vill ha? Er det så svårt att ge mig en besked om det som verkar som en hemlighet? De må forstå, der er andet, der tæller, end netop at synge rent. Alright, jeg burde have sagt det straks, for nu er det alligevel for sent. Ni mener vel bare, jeg saknar af mig, og ikke kan gøre succes. Nej, tværtimod med det blik, det smil. Nej, det er slet ikke det. Er det så svårt, min ven? Da bør man vel forsøke det igen. Er det så svårt, forklare hvad jeg gerne tror. Kan enda sägs det bedre uden. Er det så svårt, nu ja. Hur ska jag veta då vad ni vill ha? Är det så svårt att ge mig ett besked om det som verkar som en hemlighet? Jo, det är något som är meget privat och som nödigt skulle missförstås. Men hver gång ordene melder sig, blir det hele till meningslöst vås. Ni menar väl bara jag inte förstår och inte kan ge svar. Jag kunde ha sagt det så klart igår. Nu står jag här som en nar. Är det så svårt, min vän? Då bör man väl försöka det igen. Är det så svårt förklara vad jag gärna tror. Kan hända sägs det bättre utan. Är det så svårt? Nå ja. Hur ska jag veta då vad ni vill ha? Är det så svårt att ge mig ett besked om det som verkar som en hemlighet? Gå ej omkring och säg ingenting. Usch, vad ska detta bli? Adam och Eva lärde sig leva livet, men vad gör vi? Är det så svårt, min vän? Då bör man väl försöka det igen. Är det så svårt, förklara vad jag gärna tror. Om inte man har lärt sig tre små ord.